November 20th in Västerås Arena, Swedish amateur boxing champion and knockout king Nermin Haydarpasic will face off with two-time IMAF world champion Irman Smajic in the biggest grudge match in Swedish MMA history. But before they collide in the FCR cage, they will come face to face right here, right now. Nermin, Irman. Tack. Sist ni stod ni öga mot öga i FCR-buren. Nermin hade vunnit sin andra proffsmatch och det hettade till lite grann. Nu möts ni här igen innan ni återvänder till FCR-buren för att gå förmodligen den största hatmatchen i modern svensk MMA. Och vi ska ta reda på lite grann hur vi hamnade här. Så Nermin, du känner att Irman kallade ut dig efter din debut i FCR? Jag känner inte, han gjorde den där faktiskt. Han kallade Jörgen direkt efter min match mot Salif. Han kallade honom och bedde match 2 veckor efter den där. Jag tänkte, vad fan, det är tid att jag möter honom på grund av brottning så här. Sen han åkte överallt på alla podden, alla nyheter och berättade att jag vågar inte möta honom och såna grejer. Vet. Sen jag fick damp, sen kom vi kör nu. Och Irman, hur känner du där? Din sida av historien. Du kallade ut han på något sätt efter hans match mot Salif? Nej, jag skulle nog inte säga att jag kallade ut han. Men hur ska jag förklara? Om man uppfattar det så, ja men då är det så. Jag tänkte nog på något annat, men det är nog bra. Jag skrev till Jörgen mest efteråt att det fanns kul med tungviktare. Har en tungviktare som jag kan mysa med. Mest var det ordagrant så liksom. Inte kallade ut att vi ska slåss, mest träningsmässigt. Om man uppfattar det så. Absolut. Men nu är det vad det var. Nu är det dags att slåss. Det finns inget värre, men du kallar ut en kille som precis började med MMA. Men vänta. Vi kommer dit. Om du hade förstått vad jag sa på podden så hade du förstått att jag aldrig kallade ut dig. Om du läser meddelandet från Jörgen så kommer du se att jag aldrig kallade ut sig. Skitsamma. Nu är det så. Om Nu du uppfattar det. Nu är vi här. Ingen kan backa. Perfekt. Det är bara precis. hitta inte ursäkter. Jag kom in skadad mot Fatih, kom inte du med ursäkter. Jag kom in skadad. Även om jag skadad, jag kommer komma in. Inget kommer problem. ihåg den Vi där. kommer ses där. Mitten av buren kommer kliva in backar så här. du, hela Sverige kommer mobba dig. Kommer du ihåg det? Jag tror inte någon av er kommer backa i Min buren. Jag kontrakt kommer står inte där. backa. Den Alla är vet det. signerad och klar. Bara om inte bussen träffar mig eller något, att jag fastnar i komma. Men jag kommer komma. Jag kommer ihåg det. Men det är det jag Och säger. kolla, Och sen- nu det här du match nu snart. Tro mig, jag hejar på dig. Jag vill inte att du förlorar eller någonting. Vad fan, jag har sen från dig om du förlorar mot en tjockis pizzabagare. På riktigt. Seriöst. Och det är bra att när ni tog bilder att du stod framför honom, annars du skulle se hans mage och hans tuttor fan det stod som en tjej. På riktigt. Det är pinsamt det där att du möter såna killar. På riktigt. Vi kan toucha på det lite grann. Så du tog en match nu mot en marockan i Amsterdam. Ja. Trots att du hade denna matchen bokad, du känner då att du kommer ta dig ur den matchen relativt oskadd. Jag antar då att du hade inte tagit 2 matcher så tätt in på varandra om du inte var väldigt, väldigt självsäker. Nummer 1 självsäkert, ja. Absolut. Vad fan, Nummer ska jag 2. förlora mot en pizzabagare? Fan, ska han kasta pizzor på det där innan buren? På Det kommer. riktigt. Nej. Seriöst. Och sen det är så här att den matchen var signad långt innan den här. Den var signad redan, Zlatko vet om det, hur långt innan den var signad. Det kan ni säkert se när den var Och vad tror du att det signad. händer att du skadar sig eller någonting? Och, Om jag ska kliva in med ett halvben så kommer jag, ingen fara bror. Ni alla Tror hörde du- vad han säger. Känner du då, alltså... Jag har pressen, jag tror mig jag tänker mer på hans hälsa på mig än på min. För om han hittar på, hela Sverige kommer mobba honom om han backar upp från det här fighten på grund av skad. Du har 6 veckor. När du stod mot buren och Fatih tryckte upp dig, heja på dig eller på Fatih? Du gjorde det. På vem? På mig. Just det, Men jag pekade finger till dig också. tack. Så jag hejar på dig och du pekar finger åt mig. Nermin gick i match nyligen mot Fatih Aktash, en fighter som du är väldigt bekant med, som du har delat buren med. Yes. Vad tyckte du om Nermins match mot Fatih? Ja, vad tyckte jag? Nej, men jag väntade mig på en spektakulär knock som skulle komma. Den kom i 3:e, men det var inte från Nermin, det var att han åkte ner i golvet. Men det var en bra match. Jag sa att det var en bra match. Han stod upp på efter de där bensparkarna. Jag trodde ju inte att han skulle göra, om jag ska vara ärlig. Så att, men han har mycket att jobba på. Det var ett hyfsat jämnt domslut. Hur hade du dömt den efter 3 ronder? Jag hade dömt den. Jag hade gett 2-1 i Fatih.
När han mötte Fatih, vad fan, han satt på honom som en tjej på riktigt. Det där som du, din fighting-stil är som en tjej på riktigt. Du sitter på sina motståndare med 140-150 kilo, de kan inte lyfta det. Jag stod där och slåss med honom första gången och senaste när jag gått 3 runder, det var 3 år sedan. För jag knockade mina motståndare som alla vill se. Inte fan ligga på sina motståndare. Det är skillnaden mellan mig och dig. Förstår du? Vi får se. Och senast när jag gått 3 runder, och speciellt som proffs också, det är stor skillnad för mig. Vi får se nu vad det kommer. För mig det kommer vara mycket lättare. För skillnaden mellan det och Fatih, han rör sig mycket. Det är svårt att ha en träff på honom. Du är så stivande som att jag slår en träd. Perfekt. Det blir skitbra. Vi får se. Nermin, du har en duktig bakgrund inom stående fighting, inom boxning, svensk amatörmästare. Utifrån det du sett av Irmans stående striking, vad tycker du om hans striking? Jag vill inte sänka honom mycket på riktigt, men den är så jävla dålig på riktigt. Så han slänger en höger och vad kan man säga, slänger en höger, en spark och sen brukar krama motståndare, sen de ligger 15 minuter på varandra. Men alla har sina stil, men det är tråkigt. Hans match mot Fatih var tråkigaste på Brave. Du kan fråga, jag kommer säga direkt till dig jag sikte. Det här som jag säger, din match var tråkigast mot alla. Ingen vågar säga till dig, jag säger till dig jag sikte. Din match var tråkigaste där. Har jag rätt eller fel? Min match var klinisk mot Fatih. Jag klev ut, hade inte en skråma. Din match mot Fatih, du låg på golvet. Jag har gått 2 matcher i hela mitt liv. Jag har gått 2 matcher i mitt liv. Du har fan kört det här 10 år. Är det stor skillnad? Och det är min andra match i karriären. Vänta. Vi pratar om samma motståndare. Min motståndare så klev jag ut. Jag hade inte en skråma i ansiktet. Jag hade gjort det kliniskt. Precis som man ska göra. Han hade sin. Jag klev in, gjorde det jag skulle, tog ner honom, bankade skiten ur honom, tack och hej. Bankade skit, 6 smällar på 15 minuter. Okej, 6 smällar på... Vann jag klart, 3-0. Jag har inte sett match. Men jag ser vad folk säger. 10-8 i rond. Ja, det var en jättetråkig match säkert om du tycker det. Du låg ner. Han golvade dig. Han sänkte dig. Du ska vara boxare och han sänkte dig. På grund av att jag var skadad i foten. Du vill lägga den där på mig för att en kille sänkte mig. Vad fan, du lägger press på mig. Det är klart han inte gjort någonting på... Det är klart jag ska lägga press på dig. Du sitter och säger att min match var den tråkigaste på Brave. Det var mest kliniskt gjorde matchen. Så skämst jag gjorde in, jag klev in, gjorde det jag skulle. Jag fick 10-8-0. 10-8 ronder. Du säger ens där på riktigt. 10-8 rond. Vad innebär en 10-8 rond? Den har gjort en perfekt. Han slog inte ett slag, han blev nedtagen. Han fick slag i ansiktet. Är det så att han skulle... Jag klev ut, jag satt mig ner och tog en fika. Du har hoppat runt på ett ben i 2 veckor. Kom igen nu, ärligt. Du vet själv att jag jobbade dagen efter. Absolut. Du har aldrig varit med om en sån här biff någonsin. Nej. Hur har du reagerat på allt det här? För att hela MMA-Sverige har dragits med. Folk väljer sidor och sånt. Och det är helt annorlunda än vad du är van vid. Liksom du växte upp i sporten med landslaget där det är väldigt mycket fokus på sportslighet och sånt. Du har aldrig haft agg mot någon av mina motståndare tidigare. Har det varit... hur annorlunda, chockerande är denna uppladdningen för dig? Han var full med kärlek, han ville kramas med dem hela tiden. Och ändå vann jag. Men tänk vad jag ska göra med folk som jag inte gillar. Man kan kalla den där vis på riktigt. Tänk vad jag ska göra med folk som jag inte gillar. Det är det jag tänker. Alltså du har aldrig varit med om den här sortens uppladdning innan. Blir det annorlunda för dig? Känner du att du kommer komma? Mer motivation. Mer sug, mer ilska. Så. Mer eld. Jag vill ha full potential från dig att ta ut. För att någonstans är det så att jag har ju alltid velat ta fram sporten. Fan, man kommer irritera mig. Jag kommer börja träna på riktigt. Nej, den är taget. Det är mer så här att jag har alltid försökt ta fram sporten i mig. För MMA har ju alltid varit en tabusport i Sverige. Alltid varit liksom att det är bad guys som hit och dit och folk går på gatan och det är fostring och hit och dit. För mig har MMA varit en sport, den ska in i OS, det är något större än bara 2 idioter som slåss i en bur. Så det här var annorlunda, men det ger mig definitivt mer motivation. Det ger definitivt ännu mer. Det är en del av sporten tydligen, så att det är bara att uppleva den också. Det ska bli extra spännande. Så kommer vi kanske se det mörka komma fram från Irman. Definitivt. Vi får se, det blir en annan Irman som kommer. Kanske boxar Irman som kommer. Tror du att vi kommer, utifrån det du har sett, tror du att du kommer se en annorlunda Irman? Är du motiverad? Mer än någonsin. Är du motiverad? Själv. Ska du träna hårt? Jag ska försöka. Ingen ursäkter efteråt? Ingen ursäkt så länge man har hälsan i behåll. Kolla, du redan hittat på ursäkter. Du kommer säga att du var skadad.
på riktigt, jag tänker mer på din match än du själv. Jag vill inte att du skadar dig på riktigt. Det här kommer bli stort, vi kommer slåss, folket kommer se. Jag kommer förbereda mig idag, jag kommer börja förbereda mig. Känner du dig beredd Så på nästa match kommer det vara 100%, kommer vara toppform och alltihop. Vi får se hur mycket du motiverar mig. Du måste ge mig vilja. Jag måste se det vilja alltså. Nu du måste backa upp. Absolut. Ja, den där Annars din hade snack. inte jag signat. Lyssna. Annars hade inte jag signat. Alla den där snack som du ingen vågar mota dig, det där var pisada du säger på riktigt. Och den där videon som du skickade när jag var på Chefsmässpodden, när jag sagt att jag var bäst i Sverige. Du, efter förra din match, när du gick mot Salif, så står du utanför buren och säger jag är den bästa tungviktaren i Sverige. Dina ord. Titta på filmen. Visa mig du vidare. sa det. Visa mig vidare. Du sa det och då var jag förbannad. Visa mig För vidare. framför ditt namn så står vi har 2 grabbar i UFC. Visa mig den där videon. Du har ni snackar efteråt. Hade jag sagt inte att du jag... eller jag vet inte vem det är. Det var han. Sa jag att jag är Efteråt. bäst i Sverige? Just nu minns jag inte det. Om jag sagt det här, du får vad du vill. Titta på det. Skit och säger så här. Jag är Sveriges bästa tungviktare. Precis på slutet när du haltade. Seriöst? Titta på det. Om det inte stämmer så tar vi det efteråt. Jag är Sveriges bästa tungviktare. Det tar jag åt mig. Det finns folk som har jobbat i den här branschen i 10 år. De är UFC-kontrakt. De är från Sverige. De har lett svensk MMA framåt. Och de kommer efter en match. Jag är Sveriges bästa tungviktare. Skärpning, Jag sa till dig, hade jag sagt den där, vände. Så du kände att han var respektlös inte bara mot dig men mot svenska tungviktare? Och Absolut. Vilken svensk jag har aldrig, du kan inte jämföra mig med dem där. Du kan inte jämföra. Jag har aldrig sagt den där. Jag har aldrig sagt den där, på riktigt. Vi tittar på videon efteråt. Vad ska du göra om jag har inte sagt den? Fan, låt inte irritera mig på riktigt. Jag kommer börja träna riktigt hårt nu på grund av det här. Okej. Gå inte på mina nerver, på riktigt. Men Jag har väldigt svårt att kontrollera mig. Du vill ha den bästa närmen som möjligt, eller hur? För Absolut. att du vill bevisa Han går att på det är mina så nerver pass på mycket riktigt. bättre. Den bästa Han nerven gjorde är svär på allt. det viktigaste. Den bästa nerven är det viktigaste när han ska kliva in i buren. Den bästa nerven som finns. Bästa. Avslutningsvis, Irman, vad tycker du MMA Sverige kan förvänta sig om din match mot Nermin den 20 november? Vad MMA Sverige kan förvänta sig? Ligga på sin motståndare 15 minuter. Precis, de kommer förvänta sig att jag ligger på honom i 15 minuter. När det är 20 sekunder kvar då kommer han klappa som en kärring så här. 14 minuter och 40 sekunder ska jag ligga på honom. Sen sista 20 ska jag ta in. Du vill dra ut på det? Det är klart. Vill du skämma ut honom? Absolut. Det är väl det som han vill boxa ut mig. Han vill slå sönder mig och Jag ska inte boxa dig, jag ska gå på knockout från första Precis, sekund. och det är vad han För vill. hur mycket Och jag jag vill förstod, slippa det. desto rundorna går mer, du bättre. Så räkna från första sekund Det är det bomber bästa. från mig, Det är på det riktigt. bästa. Om du Bästa. tror du ska ta mig och bära ner då du kan lika till dess. Perfekt. Då ska vi se så. Jag vill ta Du det har 15 aldrig emot minuter. killarna som har en strike som jag. Aldrig någonsin. Fansen kan förvänta sig total dominans då från din sida. Absolut. Allt i min Vad? värld som att plocka ner han och visa att MMA är inte boxning. Nej, är inte boxning. Nermin, vad kan MMA Sverige förvänta sig? Knockout i första sekund. Så fort matchen börjar. Samma som med Fatih. Fast det här gången jag kommer gå direkt på han. Hoppas inte han... Som mot Fatih? Ja. Okej. För jag tyckte att Fatih slog ner det i tredje. Och jag Det var inte första ställde mig upp som riktig man. Inte som... Jag ska inte ligga på en Varför ställde tjej. inte han sen upp under mig? För du är fett tjock apa. Perfekt. Och jag använder det på rätt sätt. Är inte det bra? Nej, det är tråkigt. Folk betalar sig riktigt, alltså match, riktigt bra. Om du ligger på en motståndare, de kan kolla den på gatan. Du kan ställa 2 killar som kan brottas efter krogen och Och någonstans. vill du köra boxning så finns det en ring i boxning. Jag tycker inte om boxning, jag tycker om det här. Jag tycker knocka folk, jag tycker om våld. Skitbra. Den där, Bra, alltså, våld är förstår bra. du? Våld är bra. Men man ska kontrollera det. Man ska kunna ta det lugnt. Jag kan Man inte. ska kunna när plåga det folk. händer sån snack, Man måste plåga folk. Man ska ta ner dem till jorden. vi får se. Som jag sa tidigare, om du vinner med, du kommer vinna av en nybörjare. Om du förlorar, din karriär är slut. Du är fan 38, va nu? 38. Men jag känner mig som 27. Seriöst. Jag tror ni båda två har rätt om en grej och det är att det utlovas knockouter, det utlovas total dominans. Jag vet att fansen verkligen ser fram emot det. Så missa absolut inte Nermin Haydarpasic mot Irman Smajic. Fight Club Rush 10, Västerås Arena, UFC Fight Pass. Ja, mina herrar, tack så jättemycket. Kan vi få en handskakning inför matchen? Absolut. Fan, stark hand.
morse. Känner du den där? Det är starkaste nerven här inne. Vill du köra att vi kör bryt innan MMA? Nej, jag vågar inte. Det är Ja, också det en vet. annan sport.